Tack för det. Roligt att vara här. Jag började faktiskt min karriär alldeles bredvid här i Filistenska lekskolan. Jag bodde här i närheten. Sen har jag då ägnat mig, jag var från början faktiskt skrev en avhandling om som hade med denna signalsubstans. Sen blev jag barnläkare och har som sådan då ägnat mig mest åt nyfödda och förtidfödda barn. Och när de här förtidfödda barnen växer upp så får de ofta problem i skolan, ADHD och autistisk eller autistliknande tillstånd. Och de flesta kan jag säga går det bra för, men det finns vissa speciellt med extremt förtidfödda barn. Och det har kanske gjort att jag under de senaste decennierna ägnat mig väldigt mycket åt, intresserat mig mycket åt, för hjärnan och inte bara det utan också friska normala barn. Just det här med att barn är uppkopplade på nätet. Och min titel är den uppkopplade hjärnan, och vad jag vill visa här är ju då att först hur hjärnans olika centra eller nav kan vi säga är kopplad med varandra. Så första delen av föreläsningen kommer handla om det, och sen senare delen av föreläsningen hur man kopplas då till omvärlden. Och i första hand är det naturligtvis med händer och man tittar man i ögonen och så vidare, men sen också naturligtvis språk och i viss mån musik. Och sen då det som nu har kommit allt mer, det är ju naturligtvis alla digitala medier. Men låt mig börja från början. Alltså att stimulera hjärnan är ju väldigt viktigt, det känner ju alla till. Och, men kanske, jag vet inte om ni känner till den här mannen, Torsten Wiesel. Han var Nobelpristagare 1983 kanske var. Han upptäckte det här tillsammans med en amerikansk kollega som heter David Jubel. Han är faktiskt med i Hjärnfondens advisory board. Och vad han upptäckte tillsammans med David Jubel var att om man täckte över ena ögat, först var det på djur, men det har vi även sett hos människor, att barn som föds med medfödslar och inte kan se, då går hjärnans synbark i träda på det här sättet. Så här ska det se ut normalt. Så det visar hur viktigt det är att stimulera hjärnan på ett tidigt stadium. Om vi sätter en svart lapp för ögat så spelar det ingen roll. Men för barn måste få den här stimulansen, och det visade Torsten Wiesel. Det här är en bild från Times Square där de gjorde en sån här stor reklamskylt med honom. I Sverige vet jag inte om han gjorde så mycket. Om nu barnet inte stimuleras, om det befinner sig exempelvis på ett rumänskt barnhem, då har man studerat väldigt noga, och då visar det sig att hjärnans aktivitet, det är en slags sammanfattning av den elektriska aktiviteten, den blir så här alltså. Normalt sett ska det bli så här. Och, men om man tar hand om de här barnen före 2 års ålder till fosterhem, eller de adopteras ofta till amerikanska och engelska hem, då kan de ta igen det här, men kanske inte helt. Men det här visar ju väldigt tydligt att stimulerar man inte gärna, speciellt de första levnadsåren, så går det inte bra. Och man kan inte, man kan ta igen i viss mån, men om, exempelvis de här barnen som adopteras vid 7-8 års ålder från de här rumänska barnhemmen, där var det så att säga kört, de kunde väl återhämta sig en del. Men det visar hur viktigt det är att stimulera hjärnan. Det visar ju också betydelsen av miljöinflytande. Men jag måste ju naturligtvis prata om generna också. För att generna, är ju, som Cecilia Lundberg pratade om, de är ju väldigt viktiga för att bygga upp hjärnans system. Men det som är märkligt med generna är att det bestämde, förut så trodde man ju så väldigt mycket på att man hade en specifik gen för den och den egenskapen, alkoholism eller blyghet och så vidare. Men det är rätt så komplicerat. Det visar sig att våra gener är väldigt lika. Vi är väldigt lika schimpanserna, men också lika varandra. Och om man tänker, ta en metafor då, som en amerikansk kollega gjorde. Om man smular sönder Darwins bok The Origin of Species och Anna Karenina till stavelser, så finner man på det här sättet, då finner man att det skiljer bara på 0,4%. Så att om vi tittar på generna mellan oss här, vi tycker ju att vi är väldigt olika personligheter, men det är väldigt liten, pytteliten skillnad när det gäller våra gener.
En sak som Cecilia inte nämnde som är väldigt hype nu, och det är också att vi har fått en liten annan syn på generna. Det är inte så statiskt heller, att det inte är kört så att säga om man har en gen för aggressivitet eller så vidare. Man kan faktiskt ändra hela, och det var en kanadensisk grupp för nu är 15 år sedan, 20 år, och vad de gjorde var att de hade en grupp av råttor, råttmammor, och delar de in råttmammorna i smarta, duktiga, ambitiösa råttmammor, och sen var det några lata råttmorsor som bara skulle få undan sina ungar. Och så tittar de på ungarna när de växte upp, och så fick de gå i olika, hitta en ostbit, en labyrint och såna tester, och det klarar de här ungarna till de smarta morsorna, eller duktiga, ambitiösa mammorna, men inte till de lata morsorna. Det vet vi ju, alltså att om vi har en taskig barndom så går det inte särskilt bra, ingen nytt. Men så tittar de på generna, och det var en man som heter Moshe Swiff, en andra heter Michael Meany, och då såg de plötsligt att generna förändras. Man öppnar och stänger gen, den här 2 meter långa DNA-tråden. Det här kallas för epigenetik. Och det visar alltså att man måste så att säga stimulera de här generna för att de ska få de här goda egenskaperna, och vice versa, om man stimulerar dåliga egenskaper så går det illa. Och det har man också kunnat se på människor. För att återknyta till första föreläsningen idag, så visar det sig att personer som har tagit livet av sig, de hade liknande såna här förändringar, epigenetiska förändringar, som de här råttungarna till de lata morsorna. Så att idag så ska vi inte prata om arv eller miljö, nature or nurture. Och det har ju svängt så att säga. Först var det ju under krig, man kan säga under nazitiden, så var det mycket gener, nature, så kom då nurture under 70-talet, 80-talet, fri uppfostran och så vidare. Och sen kommer det tillbaka under 90-talet, man började kartlägga humangenomet till nature. Men nu är det alltså 100% arv, 100% miljö, 100% nature, 100% nurture. Okej, till ämnet då, kopplingarna. Och den som då kan man säga gjorde de fundamentala upptäckten om kopplingarna i hjärnan, det var ju då Ramón y Cajal, en läkare uppvuxen sen i spanska landsbygden av Varra, han kom från början, och som på egen hand, han ville bli konstnär, men hans pappa tyckte inte det var något riktigt yrke, så han blev tvungen att bli läkare. Men han älskade att rita av nerverna och titta i mikroskopet som han hade i köket, och då såg han att de här nervtrådarna eller nervcellerna, de var separata, alltså det var speciella nervceller, det kallas för nervteorin. Det visste, trodde man tidigare, man trodde bara var ett allmänt nystan. Och sen är de kopplade på ett speciellt sätt. Och då kallar de här för protoplasmiska kyssar. En väldigt bra metafor. Han sa att de var också promiskuösa. Det är ungefär så som man går omkring på ett party och så pussar man en och en andra. Men, det kanske, men man fastnar väl bara för en som man då vill gifta sig med förhoppningsvis. Men så är det också med nerverna. Alltså de kopplas hit och dit och så vidare. De flesta blir väldigt ytliga bekantskaper. Men sen är det en och annan som blir mer fast. Och det här kallar vi för synapser idag. Efter en engelsk Nobelpristagare som är Sherrington, han tyckte väl med protoplasmiska kyssar inte var så bra. Och det bildas alltså enormt mycket synapser. Det bildas miljontals, och toppen är vid 1 års ålder. Det påstås att det bildas 1 miljon synapser per sekund. Jag tror knappt det, men i alla fall det ska vara sant. Innan, även under fosterlivet, men det ökar successivt, och sen så fortsätter det under hela barndomen. Sen går det ner vid puberteten, och det är inte så bra. För då, efter puberteten, så är det väldigt svårt att lära sig exempelvis ett språk utan brytning. Sen går det ut för hela tiden, men vi bildar fortfarande synapser vid 70 års ålder, så det är inte helt hopplöst. Och de här synapserna och nervtrådarna, de bildar då ett nystan, eller de bildar en djungel kan man säga, som är en annan Nobelpristagare, Ilman, uttryckte det. Det är ingen dator här hjärnan, utan det är en djungel av nervtrådar, speciellt hos barnet då, av de här 86 miljarder nervcellerna.
Det är också, man säger att man har 100 miljarder nervceller. Jag brukar fråga läkarkandidater, det är väldigt få som vet hur många nervceller vi har. Och jag frågar politiker, de vet ju hur stor statsskulden är, men de vet inte hur många nervceller det finns. Och varje nervcell har, jag tycker det är en viktig fråga, och varje nervcell har ungefär 10 000 synapser som bildas och försvinner. Ett barn kanske har då 10 000 synapser och sen så försvinner 7 000 och så kanske bildas nya. Jag tycker den här skogen som faktiskt Ramón y Cajal pratade om, det är en väldigt vacker bild här, ni ser här. Och han sa då att det var lättare att studera barnets hjärna, för det var lättare att skilja på de här nervtrådarna. Men ni ser att det är ett väldigt gyttre. Nervbanorna går ju kors och tvärs. Det går ju då fostret, alltså att det går ju nervbanor från örat till synbarken och från näthinnan till luktcentrum och så vidare. Och det där ska ju sorteras och organiseras. Det gör det inte alltid. Ibland har man synestesier så att de kan, när de känner lukt, kan plötsligt få någon se saker eller kan se olika färger när de ser siffror och så vidare. Det kan ju vara bra för konstnärligt skapande, men normalt sett ska ju alltså de här onödiga banorna, man får säga det, försvinna. Och det gör de genom en mycket speciell mekanism, nämligen de nervceller som stimuleras, de frodas och utvecklas. De nervceller som inte stimuleras, precis som jag sa där i början med visel, de försvinner. Use it or lose it. Och det är en amerikansk forskare som heter Carla Schatz. Hon har visat det. Hon kunde visa då i en hos vässlor som inte kan se, ungar. De kan inte se, ögonen är slutna. Och där finns en spontan aktivitet i näthinnan och i synbarken. Men står man ut den här aktiviteten med nervgift, då blir de här ungarna blinda. Så hjärnan måste hela tiden hålla igång även före man börjar se, även i fosterlivet, för att man ska få de här nervbanorna och också kopplas rätt. Hon säger så här: neurons which fire together, wire together, and those which don't want, eller use it or lose it. Jaha, men då har vi de här röran, alltså som man kan likna vid våra gamla städer, exempelvis Paris, ett gytter av gator och prång och så vidare. Och det här måste ju då organiseras på det här sättet. Och vad man gör då är ju att man drar de här stora boulevarderna eller autobahn som Cecilia sa, och tar bort alla de här onödiga kopplingarna och så vidare. Det här visar ju också att barnet kan ju, är ju mycket mer, associerar ju mycket mer, tänker i alla möjliga banor, men har svårare då att fokusera. Men när man blir äldre så blir man ju mycket mer rigid och tänker bara ett visst bana och lyssna på ett politiskt parti hela livet. Ja, sen, tack. Vad gör vi då för någonting i det här? Ja, alltså, jag har ju då varit väldigt intresserad av de här för tidigt födda barnens hjärnor. Och då är det en fysiker som heter Peter Fransson på Karolinska institutet, och han tittade på vuxna hjärnor. Han är inte alls brydde sig inte om barn, men då la han in försökspersoner i en MR-kamera och så sa han: tänk inte på något speciellt. Och så hittade han en väldigt hög aktivitet. Nu var inte han först med det, men han är en av pionjärerna. Så att man tror att hjärnan har alltså en väldigt spontan aktivitet. Så att man använder faktiskt hjärnan mer när man tänker och vilar och dagdrömmer än när man ska lösa ett visst problem. 20% av allt blodsocker går åt till det. Men när det gäller barnets hjärna så sa man, och det här är då viktigt för dagdrömmar och för man ska vara beredd och man ska medvetande. Men då sa man tidigare att nyfödda hjärnan, den är väl blank. Det finns väl ingen aktivitet i hjärnbarken. Vi vet ju att det finns aktivitet längre ner i hjärnan. Men man sa att hjärnbarken var ju då var väldigt outvecklad. Man tittar på psykologiböcker från 40-50-talet, så sa de: låt hjärnan vara i fred, sätt in barnet i ett mörkt rum och så låt hjärnan växa, men ta absolut inte upp barnet och stimulera mer när man ska mata det. Men det visade sig att det var en väldig aktivitet även i barnets hjärna, fast den var på lite olika platser, som jag återkommer till.
Så att hjärnan är inte blank. Det har vi för andra också visat, men inte på biofysiskt sätt som vi gjorde. Att hjärnan, och även hos det nyfödda barnet, nu här var det för tid födda barn, fast bilden var tagen när de skulle födas, så är det en väldigt hög aktivitet. Och vad nu de här fysikerna som Peter Fransson gör är att man analyserar de här aktiviteten i hjärnan och med sådär grafteori, alltså rätt matematiska, bestämmer. Och då visar det sig att man har vissa nav eller hubs i hjärnan. Det är ungefär som flygbolag, det här råkar vara Lufthansa med Düsseldorf och Frankfurt och München, där det är väldigt många plan möts så att säga, man kan byta, men så finns det då andra ställen som är lite mer perifera, kåk exempelvis, och så är det hjärnan också. Vi har vissa delar i hjärnan där allting går igenom, allt vad vi ser och hör och känner, våra minnen, det integreras där. Det kan vara emotionella centra, insula som det kallas för. Det kan vara också i vissa delar framhjärnan. Men sen finns det då delar som inte används så mycket, och så kan man analysera där. Och då kan man få fram en del intressanta resultat tillsammans med då den här Peter Fransson och olika. Jag måste också säga att vi fick inga pengar för hjärnfonden för det här. Men jag har fått senare, för till slut så begrepp man det att det kanske var intressant. Men då visar, om man tittar på den vuxna hjärnan, så ser ni att vad är det vi tänker på? Ja, vi tänker ju på vad har varit, och så planerar vi, tänker vi. Vad ska vi göra på semestern, vår förra semester? Vad ska vi äta för mat? Vad åt vi igår? Sen tänker vi lite vad vi gör nu. Men den franske filosofen Bergson sa, medvetande, det är att tänka på det som har varit och det som komma skall. Det gör inte barnet. Nyfödda barnet tänker på vad händer nu? Hur är mjölken? Känner han smärta eller är det allt bra? Och det är den delen av hjärnan som är aktiverad, och naturligtvis syn- och hörseldelarna. Men den här delen som har med minnen att göra, memoarerna så att säga, den är inte så aktiv, och inte heller den här framhjärnan som vi hörde om i senaste föreläsningen, hur viktig den var, exempelvis då att den kan skadas vid olika demenssjukdomar. Ja, sen sa jag det här då med att kunna kommunicera, koppla sig. Och den här bilden då, som jag säkert känner till, den är ganska berömd. Den publiceras i Science, och den visar av en person som heter Maureen Meltzoff. Den visar då att ett nyfött barn kan härma en vuxen. Det trodde man inte förut. Och det var sensationellt. Det kom in i Science. Det var ungefär kom några år efter det, att man publicerade bilder av månens baksida, alltså som ett lika intressant fynd. Nu har det här betvivlats lite grann senare år vad det är för mekanism. Men jag kan då upprepa, det var inga svårigheter. Det bara räcker ut tunga ett nyfött barn, så räcker den tillbaka tunga. Men den måste vara pigg, inte hungrig, inte sömnig och så vidare. Så att det gäller att passa på. Men alltså ett barn, vi känner igen ansikten redan när vi föds. Det har väl en evolutionär betydelse. Redan i fosterlivet har man visat nu att ett foster föredrar, så att säga, om man lyser med lampa, de här två, så att man liknar två ögon och en mun, då tittar de till. Men om man gör det, vänder på bilden, så här, då är de inte så intresserade. Så vi har det medfött, och det är naturligtvis evolutionärt att vi måste då känna igen mammans ansikte, så vi söker oss till det. Men sen kommer då lite mer avancerade funktion. Vi känner också igen personerna. Och då visar det sig att vi har vissa mormorsnervceller i tinningloben. Så vi känner igen vår mormor. Nu testar man inte på mormödrar, utan man testade på skådisar. Man hade patienter med epilepsi som man gick in i hjärnan. Så de var vakna, och så visade man bilder av Brad Pitt och sådär. Och då sprakar de här mormorsnervcellerna. Men man visar en okänd skådis, så hände ingenting. Och då visar det sig att om man visar på en datorskärm då en bild av mamman, så är så glad hon blir. Han är då 6-7 månader, men är här en okänd person. Sen har vi också med hjärnaktiviteten, jag visar inte det. Och det är de här mormorsnärcellerna som ligger här i tinningloben. Och det är naturligtvis socialt väldigt viktigt när vi kopplar oss till andra människor. Vi vet ju att en del personer är ansiktsblinda, vilket ju kan vara genetiskt beroende, då får de använda den här delen av hjärnan
För det kan de göra då, tänka efter, har han glasögon eller skägg och så vidare. Ändå kände igen personer. Men problemet är att de här extremt för tid födda barnen, inte många men vissa av dem, de känner inte igen. De kommer till skolan, de känner igen mamman på lukten, hennes röst. Men de kommer till skolan, känner inte igen lärarna, känner inte igen kompisarna, hittar inte i skolan. Och när vi tittar på sån här pojke, han var rätt smart, han höll på med dataspel. Det visade att han är intelligenskvot över 70, så han fick ingen specialundervisning för han var smart. Ja, och det är en sak som jag tycker är verkligen intressant då för Hjärnfonden. Men vi har just haft en doktorand, jag kommer inte ihåg om han fick pengar. Ja. Men det viktigaste är språket. Eller viktiga, men det är, och då har vi gjort så att tillsammans med en amerikansk språkforskare som heter Patricia Cool och Christine Moon, de psykologer i Seattle i staten Washington på västkusten. Och vad vi gjorde då var att vi exponerade ett nyfött barn för två vokaler, en typisk engelsk vokal i och en typisk svensk vokal u. Och sen så registrerar vi hur barnet sög på den här. Nu ska vi se om jag lyckas här. Och när det amerikanska barnet hör i, då suger det så där regelbundet. Men så kommer plötsligt u, och då blir det, nu vet jag inte, det kommer just nu. Då blir det väldigt oregelbundet. Det här är något nytt ljud. Det här känner jag inte igen från moderlivet. Så där kanske. Svenska barn tvärtom. U känner de igen. Men inte i. Så att vi börjar lära oss språket redan i moderlivet. Det finns jag träffade en tysk, jag var i Tyskland för några år sedan, då träffade jag en tysk forskare, och hon hade visat att franska nyfödda barn skriker annorlunda än tyska nyfödda barn. Franska nyfödda barn skriker så här uppåt, Paris. De tyska barn skriker som svenska, Paris. Och det här att lära sig språket är väldigt viktigt. Vi har sett det var en amerikansk studie, men vi är inne på liknande banor, nämligen att de här barn som ligger väldigt isolerade i kuvös, mamman kommer inte, det var i St. Louis, det var från ett område där mamman inte av olika skäl inte kom till avdelningen, det fanns ingen personal för de låg för själva, de barn fick en försenad språkutveckling, men de barn som låg på en allmän sal där det pratades mycket fick en bättre språkutveckling, för de har ungefär samma situation som barnet eller fostret i mammans livmoder, att man hela tiden får höra de här ljuden. Och det är ju så att och det har ju den här Patricia Cool framförallt visat, att ett spädbarn suger till sig som en magnet orden fonemen. Det kan inte prata, men den absorberar alla ljud. Och det är precis när det bildas som mest synapser, 4 till 6 månader. Sen går det ner. Det här är alltså i själva de här språkcentra. Och det här visar också att jag kan visa nästa bild. Alltså om man inte får exponeras för de här ljuden, då kommer man inte kunna klara dem. Japaner kan inte skilja på fried rice och fried rice. För de kan inte skilja på R eller L. Men det kommer inte från början. För från början så kan japanska barn och amerikanska barn skilja på R och L. Eller de har RA versus LA eller sånt där. Och så kan man registrera EG och sånt där. Och då ser man att amerikanska barn, de kan skilja på de här två ljuden. Men efter 12 månader. Men det kan inte japanska barn. Man har stängt fönstret. Alltså fram till 6 månader så är vi, som Chomsky sa, man har en universell grammatik. Man kan alla språk, man är en barn i världen. Men sen så blir man mer och mer nationaliseras mer och mer och håller sig till sitt eget språk. Men det finns ändå en viss flexibilitet. Och man kan säga att fram till 3 års ålder, då kan vi lära oss modersmål.
kanske fram till 5 års ålder. Det finns studier från Finland att finlandssvenska barn, de som kanske då pratar, de har hört svenska mest, så kommer de på förskolan och får exponeras för finska. Men de blir inte riktigt lika bra på finskan som på svenskan. Men ändå, man kommer inte märka att de är, man kommer ändå tro att de är som vanliga finnar. Och det, alltså, det, sen efter den här perioden 5 år, då kan vi fortfarande lära oss andra språk, men då använder vi antagligen andra delar av hjärnan, och sen fram till puberteten går det ju väldigt bra, men sen går det sämre, jag ska återkomma till det. Men för att lära sig språk så är det naturligtvis viktigt att prata med barnet, och det här är ju inte riktigt optimalt skulle jag säga, att man pratar i sin mobil eller har en vagn på det här sättet där barnet sitter framåt. Och vad är ett barn? Det är inte så mycket, men alltså ett par timmar per dag så behöver barnet sitta på mammas, pappas eller mormors knä så att säga, och man håller på och pratar och kanske visar en bok, läser ramsor, sjunger för barnet. Missar man det så att säga, då blir det för sämre språkutveckling. Det var en svensk språkforskare, jag vet inte om det är en skröna, men hon påstod att barnen på Lidingö pratar väldigt dålig svenska, för att föräldrarna har då smarta jobb och åker iväg till London och konferenser på morgonen, och så lämnas barnen in av någon utländsk barnflicka som inte pratar med barn till en förskola med 30 barn. Och så hämtas de hem på kvällen och föräldrarna sitter på rapport eller sina e-mail. De får aldrig, så att han tyckte de här Lidingöbarn som borde ha alla förutsättningar att utveckla bra språk, att de var lite dåliga i svenska, beroende på att de aldrig fick den här liksom timmen eller ett par timmar med mamman. Och det är det här liksom, att det gäller inte bara att prata, man kan inte ha en bandspelare eller en skärm, utan man måste ha liksom den här totala kommunikationen med att titta på läppar, röra vid barnet, uppmuntra barnet framför allt, att märka att det förstår. Och språkförmågan går ju alltså ner. Att lära sig ett andra språk, den avtar efter 3 till 7 års ålder, men det går ganska bra ändå i småskolan. Men sen är det ju väldigt illa, och att ta en språkkurs i italienska i vår ålder, det brukar inte bli särskilt bra. Jag kan inte låta bli, eftersom det är aktuellt, att Svenska Akademin hade fått det här helt om bakfoten. Horace Engdahl och Peter Englund, det var några år sedan visserligen, men de skrev en artikel på Svenska Dagbladet som sa att barnen ska först lära sig svenska så att de kan svenska språket, och sen kan man börja med engelska i femte klass eller sjätte klass. Och det var apropå att Folkpartiet hade lagt fram på den tiden ett förslag om att man skulle börja med engelska i första klass. Det visar ju att de inte har en aning om hur hjärnan funkar. Och jag tycker att det är lika pinsamt som inte känner till Gösta Berlings, vem som har skrivit Gösta Berlings saga eller Giftas. Ja, då har jag pratat om språket. Men sen kommer det här med läsning och skrivning. Så det är ju det som vi så att säga har kommunicerat med, skriva brev och nu är det e-mail och så vidare. Men det här är ju utomordentligt viktigt. Men vi har ett språkcentrum. Där behöver inte... det går, språket är en instinkt, vi lär oss automatiskt. Vi måste naturligtvis höra språket, men vi behöver inte, en tysk mamma behöver inte dra de tyska adverben Anna fint in i och så vidare, utan det är bara absorberas, eller franska oregelbundna verb. Men skriva och läsa, det har vi ingenting från savannen kvar av. Det finns ingenting på savannen. Vad gör vi? Jo, vi har ju alltså den här förmågan, och det var därför jag tog upp den här bilden, att känna igen ansikten. Vi känner igen naturen, vi känner igen djur och så vidare. Vi känner igen en oxe. Och vad gör vi? Vi använder oxhuvudet och gör ett A av det. Så att vad vi gör är som barn då från 5 års ålder, att vi präntar in bokstäverna. Och det var ju väldigt bra när vi på vår tid, precis den här skolan då jag gick in, att man fick ju skriva sina... alfabetet i de här blåa anteckningsböckerna. Det var ju dödtråkigt naturligtvis. Men man präntade ju inte in det i hjärnan. Och det gör man inte om man bara trycker på bokstäverna på en surfplatta.
Så att, och det finns också en del studier som visar att det här med pappersböcker och välskrivning, papper och penna är faktiskt väldigt bra. Och jag tycker det är upprörande med vissa förskolor, tror jag Sollentuna började och även Nacka, att de vill avskaffa penna och papper i förskolan. Jag vill också nämna musik, för att nu var det någon förslag om att man kunde räkna bort de estetiska ämnena. Och det tycker jag också är problemet med musik. Jag kan säga att det har ju inte någon så evolutionär betydelse, men jag tror att det har det ändå. Men man frågar sig, har det varit nödvändigt så att säga, för att vi skulle kunna fortleva? Men jag tror att det har det. Och framförallt är det väldigt bra för hjärnan. Därför att man, speciellt de här ADHD-barnen och så vidare, därför att man då måste träna sin motorik, man måste träna sitt minne och koncentrationsförmåga. Och en studie från Kanada, från som heter Schellenberg, som nyligen var här, han kunde visa att vad han gjorde var att han lät kanadensiska barn innan sommarlovet, det är inom i fyra grupper, och vissa barn fick då spela keyboard eller piano liknande, och andra fick sjunga, och sen var det en grupp som fick kolla på med drama, sen var det några som inte fick göra någonting speciellt, och sen tittade han på skolbetygen på hösten då. Och det visade sig att de här barnen som hade höll på med musik, de hade lite bättre IQ än de här andra som inte hade gjort det. Drama vet inte riktigt varför det kom mitt emellan, för det vore ändå också, tycker jag också vore ganska bra. Men musik har de här positiva effekterna. Det finns flera sådana studier. Ja, sen så tänkte jag då säga lite grann slutligen om hjärnans mognad. Och det mesta händer så att säga de första åren och i fosterliv, men hjärnan fortsätter att mogna, och det kan man då se om man tittar på myeliniseringen, nämligen de här nervskidorna som omger nerverna, och de här kommer ganska sent i livet i vissa delar av hjärnan, för det gör att nervimpulserna går mycket snabbare så här, va? Men har man dem inte, då går det mycket långsammare. Och det här utvecklas då, det kommer redan i fosterlivet, men när det gäller framhjärnan, som vi hörde rätt mycket om förra timmen, då kommer det väldigt sent. Och det visar sig av den här blåa färgen. Så att en sexåring eller femåring har inte särskilt framhjärnan, den här där vi har exekutiva funktioner, pulsblockad och så vidare, den är inte riktigt mogen hos en femåring. Och man påstår numera att den här hjärnan inte mognar riktigt förrän kanske i 30-årsåldern. Och det är därför man inte ska bli politiker före 30 år. Men en tonåring alltså, som vi hörde tidigare, att de är mycket impulsstyrda och vill ha kickar, dopaminkickar. Men när vi blir, speciellt när de kör bil då, så de brassar på och krockar oftare. I USA får man inte hyra bil före 25 års ålder, för de vet precis det här. De kan sin hjärnforskning, de här biluthyrarna. Men en äldre person, den har ju här framhjärnan med omdömet. Och sen har den minne också, så den bromsar ju in och tänker, så här ska jag inte göra. Och det där tycker jag inte riktigt att ha gått igenom. Ett barn, en 8-9-åring, man kan inte fråga den, ska vi åka till Kanarieöarna eller Thailand på semester? Det vet inte, de kan inte välja. Eller ska vi gå i den skollinjen? Ska jag gå skollinjen för att bli sommelier eller skidinstruktör? Eller ska jag bli sjuksköterska eller lärare? Därför att framhjärnan är inte riktigt mogen. Det kommer sent i livet där de liksom kan göra de här exekutiva besluten. Det finns till och med forskning som visar från Japan och USA att 60-åringar fattar bättre beslut än 40-åringar. Men ändå är det så att hjärnan är som mest uppkopplad vid 22 års ålder. Och det har man visat med en sån här grafteori då. Och det är ju då man är max, så att säga. Det är då man ska ligga på universitetet, då man kan läsa juridik och medicin och så vidare. När det gäller matematik så anses toppen vara 17 år. Så den är tidigare. Har man inte liksom kommit på hög nivå vid 17 års ålder, då går det inte. Jag vet inte hur många minuter har jag kvar. Inga. Okej. Okay.
Ja, jag hade tänkt att säga någonting bara om uppkoppling till media, men jag tycker det ändå har... Ska jag dra det då? Jag vill säga att det finns fördelar med digitala media, men jag hoppar över det. Men jag vill bara säga är att man blir inte smart. Nu är jag mest intresserad av barn i förskolan, för de jag sysslat med mest. Och den här Patricia Cool som i Seattle, de har ju visat då att det lönar sig inte att sätta en surfplatta eller en skärm vid spjälsängen och visa dem Baby Einstein eller Baby Mozart. De blir inte smartare, de blir snarare sämre i språkutvecklingen. För de behöver den här direkta kontakten. Så man kan inte, tyvärr, och det visar sig att man får inte göra längre reklam för Baby Einstein. Det är förbjudet därför att det är felaktig reklam. Och jag vet inte ens om de här pedagogiska programmen är så bra. De har viss betydelse, men de är inte så bra som de lovar. Och en sak som jag inte heller tycker har riktigt kommit fram, det är den här betydelsen av att de här digitala medier fragmenterar tillvaron. Och då kommer vi in igen på det här evolutionära. Vi är ju vana på savannen, så att säga, om det prasslar i buskarna, kan det vara ett rovdjur, plaskar i vattnet och liksom rycker till. Men nu är det sms-signaler och breaking news och vad det är nu, Snapchat och så vidare. Och det fragmenterar, speciellt barnet är ju väldigt känsligt för det. Så att det är därför jag tycker det är väldigt viktigt att man har, så att säga, mobilfritt i skolan och har vissa perioder kanske också hemma vid middagsbordet om man stänger av alla mobiler. Ja, och sen också slutligen då att det är väldigt viktigt att leka direkt och inte titta på vålds-DVD. Det finns studier som visar att de här amerikanska killarna som går in och skjuter sina kompisar på highschool, alltså de har istället tittat på sina våldsfilm istället för att leka. That's it. Tack. Hugo Lagercrantz, mina vänner. Tusen tack. Tack. Fantastiskt. Tack för att du kom.